är det dags för nationella prov och andra prov. Kanske har du mycket plugg just nu och undrar hur du ska hinna med. Här kommer tips på 3 metoder som effektiviserar ditt pluggande. Blurting-metoden är en effektiv metod för att få syn på vad du kan och inte kan. Den går ut på att du börjar läsa ett kapitel eller några sidor. Lägg sedan bort texten och ta fram ett papper och klottra ner allt du kommer ihåg. Det kan vara som en mindmap eller korta meningar. Det behöver alltså inte bli en färdig text. Ta fram boken igen och jämför. Vad har du fått med och vad har du missat? Det här kommer ge dig ett snabbt svar på vad du behöver plugga mer på. Metoden är också bra eftersom du aktiverar din hjärna och får ta fram det du minns. Det gör att det du lärt dig fastnar bättre och du kommer ha lättare att komma ihåg på provet. Förklara med enkla ord. Att försöka förklara något på ett enkelt sätt är effektivt för att lära dig något nytt eller öka förståelsen för något du redan kan. Skriv ner en förklaring med enkla ord, som att du ska berätta det för någon som inte kan något om det sedan innan. Du kan till och med tänka att det är ett barn som du ska förklara för. Gå igenom vad du missat och se om du kan förenkla det ytterligare. Ju mer kunskap du har, desto lättare är det att förklara med enkla ord. Du kan också muntligt berätta för någon om det du just lärt dig. Om du kan förklara något på ett enkelt sätt och med egna ord så betyder det att du har förstått och kan det du berättar om. Och eftersom du aktivt återberättar och repeterar det du lärt dig kommer du att minnas det längre. Förhör dig själv. Att svara på frågor om det du precis läst kan göra att du minns bättre och lär dig snabbare. Istället för att läsa en text flera gånger och bara försöka nöta in det du läser kan du prova att förhöra dig själv med jämna mellanrum. Börja med att läsa ett antal sidor och skriv sedan ner frågor på det du läst. Lägg bort texten och försök att svara på dina frågor utan att titta. Kolla sedan upp dina svar och rätta. Då blir det tydligt vad du minns och vad du behöver gå tillbaka till och plugga mer på. Och nästa gång du pluggar kan du börja med att kolla om du kommer ihåg svaren på dina frågor. Fördelen med att plugga på det här sättet är att det stärker minnet och får kunskapen att fastna på ett mer effektivt sätt eftersom du tvingar hjärnan att direkt plocka fram det du lärt dig. Alltså, skriv snabbt ner allt du kommer ihåg efter att ha läst ett stycke. Förklara på ett enkelt sätt det du lärt dig för någon annan. Ställ frågor och förhör dig själv på det du läser. Lycka till!